Jag säger hjärtligt välkommen. Vi ska ta och prata lite marknadsneutrala fonder. Mm. Så därför har jag bjudit in Taner från mm. Atlantfonder som är förvaltare yeah. och jobbar på en marknadsneutral fond. Det stämmer bra. Och när jag tänker så här marknadsneutral fond, då får jag uppfattningen någonting som ska vara ganska så stabilt och inte nödvändigtvis följa med börsens volatilitet. Yeah. Eh, är det en typ korrekt uppfattning? Jag skulle nog säga att det, det är helt korrekt. Ja. Det, det är en, en, en fondtyp, eller ett fondmandat som är tänkt att skapa avkastning från, från andra källor än aktiemarknaden räntemarknaden. Just det. och räntemarknaden. Och för en placerare kan det ju finnas Ja, men så här, på lång, lång sikt så brukar ja. man kanske vilja ha sina aktiefonder ja. och då kan man acceptera att det är lite volatilt. Ja. Men om man nu inte vill ha den där volatiliteten, man vill ha lite mer stabilitet, då är en marknadsneutral fond någonting man kan kika lite på. Ja. Jag tänkte vi ska förklara lite i form ja. av att ja, men så här, de flesta fonder de ja. faller ju inom kategorin en relativ avkastning. Ja. En, en vanlig aktiefond. En index eller aktivt förvaltad kommer ju följa börsen i någon mån. Går yeah. den upp, så går den upp. och Går börsen ner, så går fonden ner. Yeah. Men en marknadsneutral fond vill landa mer i den här absolut avkastande. Det är helt korrekt. Tanken är ju egentligen att man ska ha eh, en absolut avkastande fond eller en marknadsneutral fond som en del i portföljen som ska sänka risken utan att nödvändigtvis sänka avkastningspotentialen. Just det. Så det är precis som bilden visar här, så är ju tanken att en sån fond ska kunna avkasta, ha en väldigt stabil och ganska tråkig avkastning över tid, lite oavsett vad som händer på aktiemarknaden. Så det ska agera som en, en riskminimerande fond, en risksänkande fond. En Tråkigt problem. i det här bemärkelsen, är någonting positivt? Det är Tråkigt liksom på det sättet att, att... Successivt? Det, det är ju ingen fondtyp som ska kunna avkasta 20-30% om året, utan de... de, de Ska vi ligga där i 5-7 i, i procent ja. ungefär. En successivt stigande. Precis. För när man pratar om avkastning eh, på i alla fall aktiefonder så brukar man prata om ja. beta och alfa. Beta är ju det du får från indexet och alfa är det man lyckas skapa utöver Precis. det här. Och Jag tänkte bara eh, om vi mm. visar ett exempel på... Här har vi både börsen och räntor och hur... Liksom en marknadsneutral fond kan utvecklas. Ja. Berätta enligt för mig vad är det vi ser och framförallt då, om vi, och, och hur man ska liksom tolka det här när man letar marknadsneutral avkastning. Ja, det, det man kan säga är att, som du var inne på, så, så är ju aktier det som går bäst över tid. Mm. och Har man en väldigt långsiktig vy så, så kan man nog komma rätt långt med att bara ha aktier i sin portfölj. Ja. Däremot, det är det som blir mycket vanligare att ha en, en, en blandportfölj där man har aktier, aktiefonder och, och räntor och företagsobligationsfonder. Ehm, liksom efter tio år av, av positiv avkastning så kan man ju kanske känna att man har nått en punkt i cykeln där man kanske vill dra ner risken i sin, mm. i sin portfölj. Så som den här grafen visar så ja. eh, där har vi egentligen de två stora primära indexen som de flesta fondtyper i Sverige i Norden går mot. Så det är aktieindex och, och, och kredit eller företagsobligationsindex. Den gröna är ju börsen, OMXS30. Precis. Och den gula är... Europeiska företagsobligationer. High Yield. Ja. Eh, och, och den blåa då är en marknadsneutral fond. Och Det man kan se egentligen är att vid de här större rörelserna, när börserna och, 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 och kreditmarknaden eh, har, upplever en period av volatilitet, så är en marknadscentral eh, fond någonting som ska kunna dämpa risken i portföljen. Och det ser man ju här, de, de två röda perioderna där i perioder där man ser rätt stora rörelser på både aktie och, och kreditmarknaden, vänder då en en marknadsneutral fond egentligen fortsätter avkasta ungefär samma avkastningstal ja. eh, dag efter dag. Och Det är det som en marknadsneutral fond ska, ska kunna leverera. Just det. Eh, för, för, om man, för att en, en, en förvaltare av en marknadsneutral fond ska kunna ha eh, existensberättigande så måste man leverera någonting annat. Antingen en, en exponering mot en väldigt specifik nisch eller eh, en, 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 en avkastningsprofil som sänker risken utan att sänka avkastningen. Mm. Det, är det, som är, det är det som är målet. Annars så, så finns det ingen poäng att ha en sån fond. Nej, men verkligen. men samtidigt så samtidigt för mig då som sparar i det, så måste jag också vara införstådd med att okay, när börsen tokrusar uppåt ja. Ja, men då, då ska inte heller en sån här följa det så kraftigt uppåt. Nej. Och Om man förväntar sig det, så har man ju fel approach redan från start. utan Tanken är ju att minimera risk. Det är där fokuset ligger. Tanken är att ha en del av sin breda portfölj som man egentligen inte tappar någon sömn över. Utan det ska vara en fondtyp som avkastar ungefär lika mycket vecka efter vecka. Lite oavsett vad som händer på aktiemarknaden och i företagsobligationsmarknaden. Men vad är skillnaden då mot en räntefond? För det är så många tänker att en räntefond ska fungera. Mm. Det man kan säga är att en företagsobligationsfond eller en räntefond det som har hänt det är en kategori som har växt väldigt kraftigt i Sverige ja. de senaste åren och det finns ju goda anledningar till det. Det man kan säga är att där vi befinner oss idag med ränteläget där det är så för att få en 3-4 i avkastning då måste man gå ganska långt ut på riskskalan. Mm. Och det är därför vi har med just high yield-indexet här. För att har man en, en, en företagsobligationsfond som enbart köper obligationer emitterade av, av bolag med hög kreditvärdighet, alltså investment grade, Obligationer, då är det i princip omöjligt att få 3-4 i avkastning. Eh, och, och Det är inte säkert att alla sparare är medvetna om den risk man tar för att få 3-4-5 i avkastning. Så Det är här en, en marknadsneutral fond kan så leverera något annat. För det, egentligen det du säger är ju att många förvaltare kanske har klivit väldigt långt ut på riskskalan. Ja. Och det, det har sett väldigt trevligt ut fram tills ja, den dagen det smäller. Ja. Och då kommer ju man inse vilken stor risk man satt på. Ja, ja men det, det, är nog, det är nog korrekt. Och, och Det är det man då kanske som investerare behöver bli mer varse om. Mm. Det jag investerar i, vad är det för faktiskt risk jag får i det där paketet? Jag tror att den situation man har hamnat ja. i som förvaltare av en, en företagsobligationsfond är att man har ett, ett fondmandat, en fondbestämmelse som är kanske 10-12 år gammal där det fanns ett där ränteläget var mer normalt och man kunde få 3-5 i avkastning utan att gå så långt ner i high yield. Men läget ser helt annorlunda ut nu. Mm. Och det gör ju att om du, får, du får i snitt en halv procent i avkastning från en traditionell investment grade-fond. och Det säger sig självt då att det blir svårt att leverera 4 om året. Och I den situation man har hamnat i då som förvaltare är att man måste gå ut på riskskalan. för Annars går det inte att få den avkastning man behöver. Nej. Och tar man då ett år som 2018, mm. skakigt år, stängde negativt. Ja. Hur går det generellt sett för marknadsneutrala fonder ett sådant år? Ja, Förra året var ju väldigt intressant på det sättet att det var ett år då en marknadsneutral fond verkligen skulle visa sin nytta i en portfölj för att i princip alla risktillgångar visade minustal på året. Men det man kunde Exakt, få... Inte bara börsen. Utan inte är... bara börsen i företagsobligationsindexet ja. brett var ner 2-4 beroende på vad man kollar. Guld, emerging markets... Det mesta var ju ner. Ja. Eh, och det är ju en sån marknad då man som förvaltar av en marknadsneutral fond ska kunna uppvisa en, en positiv avkastning. Sen, det, det man kan konstatera är att av, av, av 76 marknadsneutrala fonder i, i Norden så var det bara 22 som hade en positiv avkastning. på Det, ja. så, så det har ju varit för dåligt. Ja. Och, Svaret ligger väl någonstans i att det har varit mer lönsamt att vara lite smyglång de senaste tio ja. åren. Egentligen. Och egentligen. När man väl då ser ett minus-10 %-år det är då man, man så att säga, ser effekten av att inte vara helt marknadsneutral. Nej. Och det är för att ja, det har varit så lång uppgång och då man har velat ha lite mer avkastning ja. men då har man också tagit mer risk, ja. och det var ju det som sen small. Då. Precis. Så att det är egentligen man kan skicka med eh, någon då som vill investera i in en marknadsneutral fond. Att mm. se till så att man läser på och förstår vad är det är för typ av riskprofil. Det ligger i den här fonden. Ja. Och, och verkligen se till att den är så marknadsneutral den kan vara. Och, och ett enkelt sätt då egentligen ja. eh, att, att, att ta reda på det genom att det är att bara kolla på kursgrafen och, och jämföra mot börsen och se hur den fonden man vill undersöka presterade i perioder då börserna var turbulenta. Och då ser man ofta väldigt tydligt en, en korrelation. Tanken är ju att man ska uppvisa negativ eller noll korrelation mot börserna mm. i perioder då börserna är, är, är volatila. Ja. Så att det, det är ett ganska lätt sätt att ta reda på. Bra sätt. Mm. Så kolla korrelationen och sen framförallt läs på vad det är man får. Och det är väldigt viktigt. Ja. Det är ju viktigt. A, ja. och o. A, och o. A och O. Men du, Stort tack mm. Tanner för att du kunde komma hit och dela dina tankar. Och få höra hur en marknadsneutral fond jobbar. Och hoppas att det har varit matnyttigt även för dig som lyssnade. Så att du har fått en bättre inblick i vad en marknadsneutral fond är för någonting. Är det frågor och funderingar så skjut gärna in dem i kommentarsfältet nedan så fortsätter vi diskussionerna där. Annars så tackar jag dig Tanner för att du mycket. kom hit, och tack till er som har tittat.